Ett bra exempel på hur fel det kan bli med fel bilder till texter fick vi idag på GP. De har en artikel om den här flickan som begick självmord efter nätmobbing. En artikel som vi för övrigt kan säga ganska mycket om. De försöker skylla det här på nätet. Jag kopierar den här URL:en och så går jag till min Facebook-sida. Och så bestämmer jag mig för att försöka dela den här. Och när jag då lägger in den så ser vi att vi får en helt annan bild. Tidigare fick vi en bild på kungen här. Och det är ju naturligtvis inte bra när man påstår att kungen begick självmord efter nätmobbing. Nu har man då, det har gått lite tid här och nu plockar då Facebook upp en annan bild istället. Skälet till att det blir så här slumpviset är att här har vi bilden på kungen. Skälet till att det blir så här slumpvis är att GP inte har någon koll på det som kallas för Open Graph-taggarna. Ingen av de här tre bilderna är ju den bilden som tillhör artikeln, och det är för att de inte talar om för Facebook vilken bild Facebook ska välja till den här artikeln. Tittar vi på den här sidan så är det ju massor med olika bilder här, och då är det klart att om inte vi säger det är den här bilden som gäller så blir Facebook jätteförvirrad. Och sättet man gör det på det är om vi tittar på en artikel på min blogg här och väljer att visa koden. Så ser ni att en bit ner här så ligger här ett antal så kallade OG-taggar som talar om för Facebook exakt vilken bild den ska använda, vad den ska använda för titel och vad den ska använda för description, text och så vidare. Och allt detta ligger här. Det är precis som för Twitter, så kan man då göra samma sak, att man levererar ett antal speciella taggar med speciell information för Twitter. Och jag tycker det är sajtägarens uppgift att göra det. Om vi går till GP och gör samma sak här, att vi öppnar den här och så söker vi på OG kolon, så ser vi att vi har bara en enda property här, och det är en property som talar om att det är en artikel. Ingenting annat, ni ser, här är inte fler OG-taggar, medan det hos mig då är ett flertal istället. Alla de här som ligger här nere, ni ser där. Och det är alltså så här man gör för att tala om för Facebook. Vill man testa det här så kan man alltså, det finns en tjänst som Facebook har satt upp som heter, den heter URL Linter innan, nu heter den Debugger istället. Så du klistrar helt enkelt in den URL du vill titta där och så klickar du på Debug. Och då får du fram ett fel här där Facebook talar om för dig att alla de här taggarna som vi faktiskt skulle behöva ha här för att göra en bra delning av den här, de saknas. Så, det var det.